Skådespelaren Edvin Ryding gör internationell succé i Netflix-serien Young Royals. I serien spelar han en svensk prins som på en internatskola blir förälskad i en kille på skolan. Miljontals människor har följt serien och fått upp ögonen för Edvin som vid 18 års ålder är rutinerad med en lång rad roller bakom sig. Men nu gör han faktiskt debut i Nyhetsmorgon. Välkommen Edvin. Tack snälla. Tack snälla. Väldigt kul att vara här. Du, äntligen. Vilken succé det har blivit med Young Royals. Ja, det är lite bisarrt. Men jag är supertacksam. Verkligen. Du såg en massa fans här utanför när du kom på morgonen. Ja. Blev du överrumplad? Var det sånt där som du bara... Det är så i ditt liv nu? Nej, jag kommer nog aldrig vänja mig vid det. Men de här har ju träffat förut. Så det är liksom familiar faces. Det är ett härligt sätt att starta morgonen på. Vad säger de då när du kommer så här? De är... Alltså jag har aldrig träffat någon som har varit liksom otrevlig. Eller så här. Alla är supergulliga. Ja. De berättar liksom hur mycket serien betyder för dem. Och det känns helt storslaget. Ja. Liksom. Vi ska prata mer om Young Royals alldeles strax. Men jag tänkte att vi ska backa bandet lite grann också. För att du har varit med länge. Du är 18 nu. Men du, din första roll den fick du när du var 5 år. Jajamän. Jajamän. Mannen under trappan. Precis. Berätta. Jag tror vi har en bild därifrån också. Ja. Den, det var, ja, men jag var 5 som sagt. Det var ju verkligen en slump. Det finns en väldigt etablerad rollsättare som heter Maggie Widstrand. Mm. Hon har castat i evigheter. Ja, titta! Där är du. Det var en liten sparv där. Ja, pytteliten. Mm. Maggie köpte en säng av några goda familjevänner till oss. Familjen Svanhagen. Okay. När hon var där och skulle köpa den här sängen så var de... Jag tror att de var så här en vecka innan inspelningsstart av Mannen under trappan. Och hon hade inte hittat lilla Fabian liksom. Okay. Så hon frågade så här: känner ni någon liten 5-åring liksom? Och de bara, ja. Jag var alltid den som liksom satt upp shower och så här hemma. Satt upp shower alltså, ja, som 5-åring? Ja, men jag hade lite skådespel redan innan jag började dyka upp på tv-skärmen. Men jag fick provfilma och fick den rollen och det på den vägen ner. Sen minns du något från den här inspelningen, för du var inte så gammal? Nej, jag är ju verkligen inte så gammal. Jag ser inte så jävla medveten ut där på den här bilden. Minns Jonas Karlsson dig? Jag vet inte. Jag tror inte det. Jag stötte ju på honom några år efter det där. På filmpremiären av Cockpit. Uh-huh. En film som han gjorde. Och jag, lite så här ung och naiv, gick fram och bara... Tjena Jonas! Här är jag. Han bara, hej! Så fick jag hjälpa honom. Men till slut så sa han, ja, det är ju Fabian. Det, fint. Det här var bara början. Sen har vi sett det till exempel i Fröken Frimans krig. Där du var med flera säsonger också. Då blir du lite större hela tiden också. För man växer mycket där. Det har vi också en bild på här. Ja. Och det är verkligen sådär en karaktär som liksom blir äldre och äldre. Och där har vi då Gåsmamman, tänker jag på. För hur många år har du varit med där nu? 6 år. Ja. Och då var du ju inte så gammal från början heller. Nej, jag var 12 år första säsongen. Som du säger, jag har ju vuxit upp med den liksom. Det är, jag kan inte, eller jag vet inte, det har varit fantastiskt hela vägen liksom. Jag har lärt mig så mycket både som skådespelare och människa, tror jag. Och kommit väldigt nära liksom de jag har jobbat med. Min familj Gåsmamman är liksom någon slags mysig bonusfamilj på sidan av också. Hur har det varit där då? För din karaktär blir ju äldre. Är det svårt att jobba med den rollen? Ja, det finns ju en utmaning i att göra en serie som håller på så länge. För mig så är det ju liksom att hitta någonting nytt varje säsong vi gör. Sen så liksom, det finns ju en viss fördel i att jag rent liksom fysiskt åldras liksom, så det blir någon slags förändring, men också att hitta något nytt i hur han utvecklas som människa liksom. Man är ju inte liksom riktigt likadan mellan 12 år, alltså du vet, man växer upp och man förändras och är med om saker liksom. Men jag kan också inte tänka mig något bättre ställe än att ta sig an de här utmaningarna. Hur gick det då till sen, om du nu ska prata lite Young Royals? Hur gick det till? Du sökte den rollen. Hur reagerade du när du fick den? Jag fick ett samtal från min agent. Jag var på T-centralen. Och gjorde någon lite glädjeskutt där. Mitt bland folk. Försökte hålla mig, men det var lite svårt. Sen åkte jag åkte ut i landet, träffade familjen. Fint att få berätta för dem. Och de blev superglada och stolta.
Handlingen då, en ung prins som har varit lite stökig placeras på internatskola av sina föräldrar, drottningen och drottningens gemål, prinsen. Mm. Vad händer där? Vad menar du? Vad händer då? Han kommer dit. Ja, han är skolan, inte, han är inte helt bekväm. Nej, han trivs ju inte i den miljön på det sättet att alla tar i honom med silkeshandskar på Hillerska. Han träffar på Simon som spelas av Omar Rudberg. Mm. Han ser på Wilhelm på ett lite annorlunda sätt. Han har en integritet som jag tror att Wilhelm dras till. Och som han respekterar. Och sen får Wilhelm möjlighet att liksom utforska vem han egentligen vill vara. Just det. Och det utvecklar sig till en kärlekshistoria. Vi ska se på ett litet avsnitt ur Young Royals kommer här. Trivs du här? Trivs du här? Ja. Skönt. Lille! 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 Kör lite snabbt! Lille! Vi hjälper dig. Lille! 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 Han ligger väl och strular med någon. Skiter i det. Vad strul? Har han gått iväg nu? Ja, när du och jag träffades för några veckor sedan och pratade om det här, då sa du att något du gillade med den här rollen, det var då att din karaktär, hans sexualitet är ju inte definierad. Mm. Det är däremot Simons. Mm. Man vet att han liksom är homosexuell. Och du sa att det tilltalade dig väldigt mycket. Hur tänker du där? Ja, jag tycker att det är bra att vi också liksom representerar människor som inte sätter någon etikett på sin sexualitet kanske. Jag tror att det är fint också för att så här visa att det är så det kan vara. Liksom. Att man ska inte behöva liksom känna någon slags press i att sätta någon etikett. Jag känner väl att det kommer liksom från samhället. Att alla måste hitta någon form av liksom, jag är hetero eller jag är homosexuell eller jag är bisexuell eller trans eller vad det nu är. Men att det också är okej att inte veta. Liksom. För mig kändes det bara ärofyllt att få representera det. Mm. Du berättade också att du fick bygga upp din karaktär rätt mycket själv. Så att du skrev flera A4-sidor om vad du trodde. Ja. Hur du trodde att den här karaktären, Wilhelm, hur han var, hur han kände. Vad fick du in där av dig själv? Men jag, som du säger, jag hämtade liksom inspiration både från mitt eget liv och mina erfarenheter. Också från vänner och sådär. Men en grej som jag har tagit ganska mycket inspiration. Det är mina egna erfarenheter av ångest som jag har implementerat på Wilhelm. Ska vi ta lite om det? Då kan ni som tittar också veta att vi har kommit överens om att vi pratar om det här, att vi också kommer använda nu prata om psykisk ohälsa, för det är det du har upplevt. Berätta. Nej, men det är någonting som jag tror att ganska många är med om, särskilt i en ung ålder. Man ibland mår man dåligt liksom, och det är okej. Jag fick hjälp av min dåvarande flickvän att börja prata med en psykolog. Det har varit superhjälpsamt. Jag har fått tips om hur jag ska hantera ångest och panikångest och sånt där. Och det är ju sånt som jag har kunnat använda som redskap i mitt jobb också. Nu med Wilhelm till exempel. Har det varit en stor del av ditt liv det här att hantera ångest och panikångest? Det har varit en del. Alltså, vissa dagar är väl liksom värre än andra. Liksom, och det är klart att det går i perioder. Liksom. Mm. Men jag skulle säga tack vare att jag också har liksom pratat med psykolog och liksom bett om hjälp och få mycket stöd från vänner och familj och sådär, så klarar jag mig. Liksom. Men jag menar, det är klart att det påverkar mig. Mm. Du sa också till mig att du är en rätt reflekterande person. Mm. Att vara en reflekterande person, att det kan vara jobbigt. Hur tänker du där? Men det kan bli jobbigt för att vissa saker behöver man kanske inte reflektera så mycket om.
om jag liksom går och reflekterar till den grad att det blir övertänkande, då kan det bli väldigt jobbigt, för det tar jag över liksom. Jag kan inte fokusera på det som är väsentligt. Men det är klart att det är viktigt att vara reflekterande ibland också. Men ibland måste man lära sig att liksom sålla det där. Liksom. Vad är väsentligt och inte? Det kan vara, eller det är väl en utmaning som jag stöter på till och från. Du har vuxit upp i en ganska vuxen miljö, om man säger så. Mm. För att du började ju som femåring. Sen har ju de här alla tv-jobb och alla filmjobb, det har ju tuffat på. Mm. Hur har det varit? Alltså, det här är ju det bästa jag vet. Jag har ju så himla kul på jobbet, alltså varje dag. Så att det är ju starkt förknippat med glädje. Men jag tror också att det har liksom påverkat mig att växa upp i en sån vuxen miljö. Liksom. Det handlar ju liksom mycket om att så här, ta ansvar. Och liksom, jag har väl kanske växt upp lite snabbare än vad många andra i min ålder gör. Liksom. Ja. Du känner att du mår bra idag? Ja, det gör jag absolut. Och jag mår ju aldrig så bra som jag mår när jag är på set. Liksom. Men generellt så mår jag superbra. Vad händer här näst nu då? Just nu går jag i skolan. Du har inte valt teater? Nej, jag har valt beteendevetenskap. Jag går sambeteende. Och det gjorde jag för att jag tror att jag kan använda det för det. Mm. Liksom. Jag jobbar med att porträttera verkligheten och porträttera känslor och... Att då studera liksom känslor, var de kommer ifrån, var de grundar sig, det känns superviktigt. Mm. För det är någonting som intresserar dig verkligen? Absolut, absolut. Studera psykologi tycker jag är superkul. Jag måste ställa den här frågan också, för annars så kommer alla att fråga mig. Liksom, kommer det säsong 2 av Young Royals? Jag förväntar mig inget svar, men jag måste fråga i alla fall. Jag förstår. Vi får se, jag hoppas på det. Jag lägger min röst på en säsong 2. Du stänger ingen dörr? Jag stänger ingen dörr. Nej. Så om de kommer med ett kontrakt så skriver du på? Om det står rätt siffror? Ja. Och du, till sist, den här känslan då. Vi sa ju att det var ju folk som väntade på dig när du gick in här. Men när du och jag började prata med varandra, då tror jag att du hade 20 000 följare på Instagram. Nu har du 1,1 miljoner. Går det att ta in? Nej. Det är smått bizarrt. Liksom. Jag kan fortfarande inte riktigt förstå hur många människor det är. Nej. Är det Friends Arena? Nej. Jo, Friends Arena är 50 000. Ja, det är inte en miljon i varje fall. Nej. Men det är rätt många. Hur många arenor, Friends Arena är det då? Ja, det är ett gäng. Nej, men det är ju kul. Vi får ju superfin respons. Och det värmer mig och mitt hjärta dagligen. Liksom. Så att jag är supertacksam. Även om det kan vara väldigt överväldigande ibland. Ja. Nej, jag ser den ju jättestor i Sydamerika. Ja. Till exempel. Ja. Du, tack så väldigt mycket för att du ville komma hit, Edvin. Tack själv, Anders. Och härligt att du ville berätta allt det som du gjorde. Tack själv. Jag ska nu gå vidare till köket, nämligen, till Alexander Pelli. Kanske får smaka sen om du sen.